Hej och välkomna till den här filmen. Hej. Nu är vi vid Stockholmsmässan faktiskt. I Älvsjö. Vi ska på husbil- och husvagnsmässan. Så vi valde att ta med oss husbilen även fast det är bara 1,5 mil hemifrån. Och så här ser det ut. Här vi står. Ett gäng husbilar. Och ja, vi vet att det kommer att komma några till. Åtminstone en, vad vi vet. Ja, så imorgon lördag blir det att knata runt på mässan. Sen blir det väl att hitta på lite annat kan jag tänka mig. Men allra först så ska vi ta med in på mässan imorgon. Det ska bli kul att gå runt och kika på allt som är där inne. Jaha, det verkar som att vi har några på ingång här. Ska vi se. Nämen! Med det här! Nämen, hallå där! Men vad fan, stannade ni här borta och spolade av den eller? Gjorde ni? Nej. Nej. Men det var någon som ville krama oss. Welcome. Thank you. Kom in här. Halla, halla. Hallå, hallå. Hallå. Var vill du sitta? Här eller där? Nej, men jag kan sitta här. Jag har fått en egen päls där och sitta. Ja, vi har köpt ett husdjur. En liten päls. Och så har ni så här, i sånt här också, i en sån stråhatt, ja, men jättemjuk. Ser det börjar direkt, kolla, direkt börjar det. Men den här gången så kan jag flytta upp foten här uppe på den hyllan. Man ska inte ha den där nere, ni ser där jag har den. Och stänga dörren, dina jättenabbar. Nej, det går inte. Rutinerat, man kan ju snart bli knausägare. Va? Säger de där va? Knaus Mike. Mm-hmm. Knaus Mike. Vad händer nu? Ja, vad händer nu? Ja, nu ska vi på mässan. Köpa ny bil. Ja. Eller? Eller nej. Nej. Stockholm, husvagn, husbil och allt på sjön. Båtmässan. Vi har ju gått på båtmässan en massa gånger här. Men det är kul, nu samlar de det här. Vem vet? Vi kanske kommer upp med en båt. Ja, men det är bra. Det är samma typ av intressen. Så mycket så här tillbehör och sådär. Det är ju typ samma. Ja, vi står på baksidan av mässan kan man säga, på östra sidan, med husbilen och går in här. Östra ingången. Östra entrén. Mm. Jag gillar Kalle. Ja. Ditt skåp. Mina skåp. Är det så? Ja, det var mer utrymme här. Mm. Ja, nej, det är praktiska bilar. Mm. Här är
Nej, men... Pasta får man med, ja. Vad ska den sitta? Det måste ju vara... Ja, queenbädd eller inte. Vi har ju långbädd här idag. Men här är ju... Hör du där nere? Jaha, man styr. Ja. Temperatur och så. Det är kanske 1,5 grader nu. Nej. Teva. Stäng den också. Det är perfekt om man ser. Jaha. Jag tycker den väger inte så mycket. Euromobil har vi här. Vi får kika in i en Integra. Det är väl låst. Det är ju stort utrymme att gå på så här, men... Så det här är liksom... Gick det godkänt? Elektroniklådan till Morello. Städat, fint. Ja. I år har de ju slagit ihop då, båtmässan och husbil, husvagn. Bra eller dåligt koncept, vet inte. Men det är ju säkert många som är av intressenterna som har snarlika intressen. Så att det här med tillbehör och så, det är nog bra i alla fall. Kul också att titta på båtar igen. Det var länge sedan vi var på båtmässan, Carina. Ja, fast jag känner mig inte så här, saknar jag inte. Nej. Bindi har blandat, eller hur? Det var en tid. Jag gled ut på skärgården. Men nej. Den tiden, den är passiv. Jaha. Åh, dusch. Sjukt. Nej, för duschen. Men den här kan jag tänka mig. Men det var en sån här mysig, ombonad känsla i den här. Mm, härlig sko. Ja. Faktiskt. Åh, oh, vilken garderob. Den här klarar vi oss på. Ja, men då känner vi oss nöjda med mässan, eller hur? Gänget? Jajamän. Nu är vi nöjda med mässan. Det tycker jag, mycket bra faktiskt. Det var finare än vad jag hade väntat. Ja. Mycket roligt att se faktiskt. Några intressanta lösningar också. Jag är ju här, så klart det är mycket roligt att se. Ja, ja, ja. Nu drar vi tillbaks mot husbilarna och sen sticker vi till skogs, tror jag. Det är väl en bra plan. Ja.
Ja, det ska inte börja snöa från klockan 6 tror jag. Ja, där står vi. Mitt på parkeringen här på östra sidan av mässan. Ja, vi stått bra. Men nu drar vi oss snart. Så det blir bra. Nu har vi lämnat mässan och är på väg till skogen för lite fricamping med några vänner. Fortsätter helgen. Det ska bli trevligt. Synd bara att vi inte har vädret med oss. Vi ser, det är väldigt grått och tråkigt. Men ja, och det har ju blivit alltså i längre västerut man har kommit så här, bort från Stockholm så har det blivit gråare och gråare och kallare. Ja. Men det ska bli kul att komma ut i skogen lite. Ja. Fram i skogen. Japp. Vad härligt. Kolla här. Jaha, när man ska gå över till grannen så är det bara att ta ett kliv här. Vi har parkerat ganska nära. Det är lite regnigt här i skogen än så länge. Vi hoppas att det bättrar sig. Tog du med lite att dricka, Karina? Tog du med drickat? Ja, bra. Så här nära kan man stå också. Ja. Vad händer med avståndet? Inte 4 meter här inte. Nej, nej. Men det klarar vi oss utan. Nu ska vi ut på en... liten promenad. Så häng med oss, vet jag. Vilken underbar dag. Fantastisk. Lite kyligt i vinden, men... Mm. Och sett sandbotten. I saw the end before the movie was done. I got thick skin because I've been burned before. I got baggage. You
Vi sa det igår när vi kom till husbilen här, eller körde ut i skogen. Då hade vi varit på mässan, massor av människor. Superkul, träffa så många. Roligt att ni kommer och hälsar också. Ni som följer oss och sådär. Bara kul att lära känna nya. Men sen kom vi ut i skogen. Tyst, lugnt. Och man kände bara, åh, vad skönt. Alltså, det är ju verkligen kontraster. You probably think I'm hurting, but darling, I'll be fine. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm broken, I swear that I'm alright. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting. Om vi fortsätter inåt här så är det plats till ytterligare, beroende på storleken på bilarna såklart, så får man plats här, några stycken. Det är mestadels hård mark, sten, grus, underlag, så det är ingen risk att man sjunker ner heller. Ja, hur många getingar skulle du ge det här istället? Jag tycker det är jättefint här. Jag skulle ge 4. 4? Ja. Av 5? Ja. Ja, det är jättefint. Framförallt nu får vara... Jag saknar en brygga som man kan gå ut på badet. Ja, det är sant. Liten... Så far hade det varit... Då hade du fått en 5 kanske. Men hade de gjort en liten brygga här, då hade det ju varit... översköljt med badgäster. Ja. Ja, igår kväll. Som ni såg där, vi satt ut och eldade lite, så började det snöa. Grilla lite korv. Ja, men det började blåsa och snöa så pass kraftigt, så vi gick in och då slängde vi in grejerna bara i garaget. Så nu är det städning, så måste vi stapla i ordning. Så får vi ta in sittdynorna och sådär hem i huset och torka dem, för de blir lite blöta. Ja, man har riktigt blöt. Det är sånt som händer. Men trevligt och mysigt hade vi. Ja. Viktigt meddelande till alla. Skräpa inte ner. Skulle borsta sista snön för året. Så, har du nycklarna? Det här är bra som förut. Waterless wash. Perfekt att torka av. Got a few tricks up my sleeve, oh, aye, aye, aye.
Ja, då är vi väl backar och klara. Mm. Är vi? Det är söndag. Dags att dra hem igen. Är det? Mike är väl också snart klar? Ja, ja, men. Eva har vi här inne. Nej, svårt att se henne. Men nu är det dags att avrunda. Rulla hemåt. Mm. Rulla hemåt. Ja. Tömma bilen och parkera den. Det är söndag. Lunchtid. Sol från helt klarblå himmel. Men det är kallt ute. Ja. Blåser och kyligt. 0 grader tror jag. En grad. En plusgrad. Mm. Mm. Så ja, även fast det ser väldigt fint ut så var det kallt att vara ute. Men nu har vi i alla fall packat bilen och är redo att rulla hem.